2005. Hur blev det så bra? Och vad hände egentligen på vägen? Följ med när vi blickar tillbaka. Välkommen, Erik. Ja, hur går arbetet hittills? Jo, det går mycket bra. Vi har som sagt tagit ut 100 spyxare. Och ja, manusskrivandet är igång. Alla grupper arbetar på, tycker jag. Jag tror absolut. Vi har många som är väldigt engagerade i det. Och ja, förväntningarna hoppas jag infrias, men ja, vi får se. Vi ska göra allt vad vi kan. De är helt hispiga. De har ju börjat skriva manus i somras och stressade kanske för just att det inte gick så bra i våras då. Ja, konkurrens hoppas jag absolut vi får. Ja, växet, vipansväxet, har jag alltid sett som en stark konkurrent. Men jag har inte hört så mycket av dem nu på senare år. Ja du, det är inte riktigt bestämt än. Det enda jag kan säga egentligen är att jag hade sms-kontakt med Katteru-generalen förra veckan. Och deras spex ska tydligen utspela sig på samma århundrade som vårat. Och vilket århundrade talar vi om? Vi talar om 1900-talet. Oho. Så det blir ett rätt så modernt spex, fast ändå inte. Men vad är ett spex utan skådisar? Låt oss gå på... Audition idag. Vad kommer ni leta efter i skådespelarna? Ja, framförallt så vill vi ha väldigt opretentiösa människor, enkla, anspråkslösa. Vi söker efter arbetare helt enkelt. Mm. Alltså renodlade socialister, det är det vi vill ha i spyxet. Jag kollar... Det är det spyxet handlar om. Ja. Vi kommer att göra en självbiografi av Stalin som spex. Mm. Med bland annat karaktärer som Trotsky, Lenin kommer vara med. Ja. Hitler kommer med på ett hörn, inte för att vi gillar honom, men för att han är bra. Liksom. Mm. Solidaritet är ju nyckelord i spexet. Vi är ju solidariska med varandra. Mm. Sen är det ju jag som är skådisledare och jag är ju Gud. Och så är det bara. Idag är det audition. Hej Simon. Nu är du nervös. Inte så faktiskt. Det är klart, man är alltid lite nervös. Har du förberett någonting för idag? Ja, jag sjöng lite i duschen innan. Jag stack in. Vänd upp lite. Precis. Det kan behövas, tror jag. Får fråga någonting, Simon? Ja, du kan ju exempelvis berätta lite om hur ni ska gå tillväga i årets audition för att hitta de med bäst skådespelarkvalitet. Ja, men de ska ha det i sig. De ska vara duktiga, de ska vara kreativa, de ska känna att vi är på en disponibel dag, vi lämnar en tid till er och kommer hit och gör en audition. Bara det är bra. Hej, vill du vara med i spyxet? Ja, det vill jag. Ja, och sen kommer de in och förenas med oss. Jättetrevligt. Vad har generalen för tanke om dagens audition? Att det ska bli kul och det ska bli intressant. Hur många som kommer? Hur många kommer ni kunna ta in då? Det beror lite på hur bra folk är. 15-20 stycken kanske. Läget? Ja, det är bra. Hur är det själv? Det är skitbra. Inte nervöst inför dagens audition? Jo, ganska. Men jag har gjort det en gång innan så det känns ändå lite som att jag koll på läget. Ja, du var ju en av skådisarna i Spyx 2004. Var det kul tycker du? Det var härligt ska jag säga det. Jag hoppas på att bli det år igen. Ensam etta i manusgruppen bland en massa treor. Hur känns det? Ja, det känns det. Det är häftigt. Kan man skryta med också. Är det lite...
Känner du att det kommer in i gruppen rätt så bra? Ja, det är lite tufft med det, men det är bara att kämpa på. Ja. Ja, visst, de är trevliga. Володя Грозныч, я Грозныч. Володя. Du har ju inte varit med i Spyxet innan eftersom du går i ettan, så det här är ju lite nytt för dig. Är det kul tycker du hittills? Jag tycker det är mycket roligt och jag finner det mycket givande samtidigt. God dag. God dag, god dag. Hur ser det ut det här idag? Tror ni det blir många fina aspiranter? Absolut, det tror jag säkert. Lite underskott på killar bara, men annars är det mycket bra. Fast det finns ju gott om i magen. Men vi kör väl igång? Ja, vad tycker ni hittills? Har det varit till belåtenhet? Ja, det är några som är mycket bra och några som är mindre bra. Hände det som inte fick hända. Ja, det är klart att jag blev jävligt ledsen. Jag har ju lagt min själ vid varenda person i Spyxet. Om då en enda person sviker Spyxet, så tappar jag en del av min själ. Vem var det som svek? Det vet jag inte. Jag jagar honom. Vad är det för en handling vi talar om så kanske vi fick höra till exempel? Vi tror att hela Spyxet handlar om ryska revolutionen. Och Lenin och Stalin. Det tycker vi är jättekul. Det tycker vi är väldigt, väldigt kul. Väldigt, väldigt, väldigt kul. När skådespelarna blivit uttagna började de både mentalt och fysiskt krävande förberedelserna. Manamana. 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 Måste ni stänga nu? Ja. Ja, vi. Den långa väntan var nu över och manuset var klart för tryck. Man vill ha vad man vill ha. Sitter du här? Jag ska skriva ut ett manus här. Kom igen, Floppis, det är fest hos inne hos Maria Helin. Det här kommer ta lång tid. Oj, vad lång tid. Nej, går det så snabbt? Men kolla här. Kemiboken B. Det var en gammal bok. Hur många skriver man? 20. Oj, vad här luktar. Den här luktar. Hur många sidor är manuset på? 37.
Det ligger ungefär, vad skulle du säga, kanske 15-20 effektivsidan. Vi har ganska mycket utsläpp som vi har. Vi har gjort en liten härlig utmaning av oss. Och det ska ju se ut 20 stycken manus. Ja. Dubbelsidiga. Hur många papper blir det? Det blir, vad är det, 26? 18x20, 240. Nej, vad ska jag, 360. Det är mycket papper det. Ja, mycket. Här kommer jag att hålla så mycket som det är dubbelsidigt. Antingen med blöjspänna, det är dubbelsidigt. Lättast. Ja, det är dubbelsidigt. Jävligt bra skulle jag vilja påstå. Det enda jag vet om katterövin är att de befinner sig cirkus 50 år längre fram i tiden än vi. Ja, Mattias äntligen har fått sitt länge efterlängtade manus. Är du glad, Mattias? Jag är helt överlycklig. Wow. Gör en markering om ni tycker någonting är konstigt, så återkommer vi till det sen. Ja. Dashline, min fars mångsysslande hus är helt förkrossad. Så rakt på sak. Vi skulle ha 50 000 kronor till en kvinnosatsning. Simon Bull! Döda, döda. Och han svarar! Tjena, vad är det som ska hända här idag? Det är skådisrepetitioner. Varför är vi i Botan? Vi ska spela brännboll här sen och gå och kolla på pexet. Pexet! Pexet. Pestet! Pexet! Har ni höga förväntningar på pexet? Ja, jag har pratat med en del personer om detta tidigare i veckan och vi har väl kommit fram till det att vi liknar pexet vid en 8 år yngre lillebror som spelar fotboll. Och man spelar fotboll tillsammans med den här lillebrodern. Och man tänker innerst inne, fy fan vad du är dålig. Men det säger man ju aldrig, utan man liksom, kom igen, du klarar det här. Det här tycker du är riktigt kul och det här är du bra på. Och uppmuntrar lillebrodern. Vilket gör att lillebrodern tycker det är kul att spela fotboll. Lite grann av den relationen har vi till pexet i spexet. Storebror, storebror, kär storebror. Är du spänd på pexet? Det ska bli kul. Jag tror det kan vara helt okej. Blir de bra, tror du? Ja. Är några små föreskrifter när det gäller att gå på pexet? Slåss med alla! Ja! Ja, ja, ja. Nej, men vi skriker inte liksom... Han med långt skägg klippar dem direkt. Vi skriker när vi ska skrika. Och vi förstör liksom inte för dem. Det innebär alltså att varje gång jag skriker så skriker man. Om vi drar något gag mot Lin Bilov eller Katterövin i allmänhet. Så hurrar vi. Om vi drar något gag mot mig så... Vi måste vara uppmärksamma, de ska lägga ett gag om mig. Jag är så jävla... Alltså jag är så spänd. Jag har aldrig blivit skämtad om. Hallå, kan inte vi sitta på något? Jo, Kalle, har du helt missat? Fyra mig. Skriv det! Om du vill se dåligt spex, häng då med på polens spex. Ryt på franska ett baguette. Ja. Pexet. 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 Vad säger ni, var det bra? Var det dåligt? Det var bland det sämsta skit jag någonsin sett i hela mitt jävla liv. Det sämsta vi har hört. Julkillarna på Stadsteatern, det är ni som har sista ordet. Var det bra? Det var superbra. Menar du det på allvar? Absolut. Ja, tyckte du det var bättre än förra året? Det var absolut bättre än förra året. Och det var bra låtar sånt? Det var massor av bra låtar. Vad tror du om spixet? Blir det bättre eller sämre? Det tror jag absolut blir bättre. Vad händer idag? Det är premiär. Det ska bli skitbra. Tycker du spixet är bra? Ja, det är jävligt grymt. Första, alltså på tisdagen var det inte så bra. För då, nej, det var inte så bra.
Men sen blir det bara bättre och bättre. Men du tror det kommer gå bra? Jaja, det kommer gå skitbra. Och dansarna är så jävla grymma också. Hej, hej. Vad är det som pågår just nu? Genrep, och vi diskuterar så att det kommer bli bra. Om ni ser att någon har textiling på mustascherna, så säg till dem att ni ska ha en mastix. För det vet ni. Vet inte smink. Jo. Vad har du kunnat ta fel? Det är en modell. Ja, första halvlek avklarad på vårt andra genrep. Det går bra överlag, det är lite knackligt här och där, det är lite oflyt här och där. Men annars tycker jag det går väldigt bra. Det ska inte gå så där jättebra på ett genrep. Alltså kommer bli mycket bättre ikväll, vilket vi hoppas på. Det kan vara lite okoncentrerat, lite eller lite nervöst här nu. Men det gäller att ni håller uppe peppet och fortsätter. Ni ska vara lite nervösa, då blir det bra alltså. Vad är din uppgift ikväll? Jag sköter ljuset. Ja, sprider ljus i tillvaron så att säga. Är det bra ljus? Ja, det är väldigt bra ljus. Jag är mycket imponerad av mig själv faktiskt. Vad tycker du om spixet? Är det bra? Ett av de bästa jag har sett. Och jag har sett några stycken. Det är inte så bra som du säger bara för att du är med? Nej. Det är helt min ärliga åsikt. Och det var en bra film? Mycket bra. I alla fall bättre än Pexet. Men det är inte så svårt. Vad har du gjort, Erik? Vad har generalen gjort? Nej? Du kommer. Ska vi tejpa eller ska vi köpa ett nytt? Nej, vi tejpar. Vad har du köpt det? Connys. Vem var det som köpte? Nej, men det finns ju tejp i lådan. Får tejpa. Det var alltså inte jag. Vad är klockan? Jag vet inte, hon är 5:05. Klockan är 5:05 på premiärdagen. Premiärdagen, den är lite paj. Aj! Men klockan är inte 5:07. Klockan är vadå? Typ 5:04, 5:02 på natten. Han tog sönder. Men alltså, rekvisitan jobbar emot oss. Det är så han alltid har gjort. Det är det han har gjort när inte vi har varit här. Då har alltså Erik gått runt och sparkat på våra grejer. Det är ett märkt tydligt fotavtryck. Just det. Han har dessutom... Jag erkänner det här nu. Jag har dessutom hållit ett tal. Som kan påminna väldigt mycket om... Nej, jag vill inte prata om det. Borgårdstalet 1912, augusti den 5. Så här går det till. När man går in i en kommod som inte är en kommod utan en gustaviansk linneskåp. Oh ja, han klarade galant. Vilken kille, vilken spänst. Det här är mitt framtida yrke. Jag ska bli dekorledare när jag blir stor. Istan, vad är ditt framtida yrke? Jag ska bli full. Full ska jag bli. Kan vi tolka detta som att dansgruppen är sjukt pepp på kvällens föreställning? De är inte pepp, de är bara knäppa. Snabb samling. Okej, dämpa nu. Det var bra. Vi måste få upp tempot lite i ettan och tvåan, men annars gick det rätt så bra tycker jag. Och så fick vi ett spyx i år igen. What a difference a day made. 24 little hours. What a difference a day made. Is you.